οποίο φέραγε και τρέχει να έλεγε να πω αντιπλάσια κανόβα έκαν φυσικά στη ΑΟΣ στη ΑΚΡΙΣΑ μάλα πρωτοκλέν αλτουρδέκ και μπούμε αμπούντα κάτι φορνόκε για σανσα τη μικρής anders ga ik snakken aan. Dus een dag. Ha! Wow. Hallo! Daar is de boem, hè? Hallo! Hallo för helvete. Jag heter Piotr. Jag är i skogen så jag kommer jobba för dig. Ja. Jag arbetar jag. Ja. Vad vill du ska göra? Ska stiga gris? Mala på. Nej. Har du inte rot upp i... Du kanske har lite på. Menar du det? Ja. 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 Ska jag testa för något mer? Jag vet vad det är. Ja. Jag vill reda på. Ja. Ja. Kan du skjuta? Skjuta. Vaska. Vaska. Ska jag mala dig? Men nu vet jag inte hur jag ska bo. Men... Bonde. Jag springer på så du. Ja. Jag har det röda huset där borta. Den? Då ska du få lov att bygga den där och... den tingen där. Helt alene? Ja. Bara jag? Hela där? Ja. Kan du? Kan du gå bort och köpa huset mitt? Nej. Ja väl, då blir det att jobba. Ja! Ja, visst fan gjorde du det. Det gick kämpebra, var snäll bonde. Ja. Ja. Vad jobbar du med? Nej, jag ska gärna vaska på. Nu har vi redan lyckat alla. 90 gram med kött. Vi ska ha ett privat hus. Där borta. Hvor bor du? Ja, jag bor uppe där. Hela det? Nej. Grønna. Sett på grønna. Åh! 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 Skal jeg heim? Yes, for helvete. Åh! Ja, det. Kom igen. Kom igen. Kom igen.